ser jättebra ut! Kasper, kom igen! Det ser snyggt ut! Riffet! Åh, där! Kom igen, Nickel! Kom igen nu, Nickel! Kämpa! Slarva inte nu! Nu har du chansen, Nickel! Såja! Härligt! Vad säger du, Kongi? Kom igen, Nickel! Fan! Skulle bara vara dra i det jävla snöret, eller? Jag sitter ju fan... Åh! 93,75! 93,75! Ja! Vad trodde jag skulle ha med mig där ner? 57,26! 57,26! Helvetes fan! 57,26! Vad är det nu? 57,26!